till ytterligare ett avsnitt av Manus. Idag ska episoden handla om oljan. På grund av att vi nu har nått peak oil. Alltså att vi har förbrukat halva jordens oljereserv. Idag har vi med oss på soffan professor Harry från Uppsala universitet som har kommit med en studie om oljans påverkan på miljön. Och så har vi med oss Finn Fem Fel, talesperson från oljeproducenten Xing Wong Matkupong. Men först över till vår reporter Per, som står utanför en bensinmack. Jag står här vid en bensinmack. Tillbaks till dig, Ann. Tack, Per. Vi återkommer till dig strax. Nu över till debatten. Och vad tycker ni om dagens situation angående peak oil? Borde vi göra som vi gör nu eller krävs det en förändring? Kort sagt nej. Vi kan inte fortsätta så som vi gör idag. När oljepriset skjuter i höjden kommer finanskrisen att utlösas och vi får istället agera brandsläckare. Då kan panikåtgärder såsom olja från käsan, bränslen och kol bli mycket mer sannolika. Vilket bara blir värre för miljön. Organisationen ASPO, Association for the Study of Peak Oil and Gas, hävdar att detta kommer ske inom några få år. Medan andra, såsom oljebolag och regeringar, är mycket mer optimistiska. De räknar med att toppen på peak oil kommer komma ungefär någon gång på 2030-talet. Jo, det krävs en förändring. Det är mycket viktigt att oljeproducenterna i Mellanöstern och Nordafrika, alltså MENA-länderna, fortsätter att investera och att öka sin kapacitet inom oljeproduktionen. Och under de här kommande 10 åren så behöver mer än 90% av tillväxten i den globala oljeproduktionen komma från MENA-länderna. Eftersom att efterfrågan på oljan kommer öka bara mer och mer. Och det här med peak oil, det tycker jag bara överdrivet. Man hittar liksom nya oljekällor hela tiden. Och det finns många, många, många outforskade områden kvar på jorden där det kan finnas olja. Se bara Antarktis och Alaska som ett exempel där USA börjar bara nu. Och jag läste en rapport från CERA, Cambridge Energy Research Associates, där det står att den kvarstående oljan är 3 gånger så mycket som många andra hävdar. Alltså 3,74 triljoner fat finns kvar. Men är oljeutvinningen säker för miljön? Jo, men det har väl kommit så långt i utvecklingen av teknologin. Så det här med säkerhet, det är ingenting man behöver oroa sig för längre. Det här med vad som hände i Mexikanska golfen, det blir klagligt. Och det var BP:s fel. Men idag har vi alla lärt oss en läxa av den händelsen. Nej, men oljeutvinningar, det är extremt osäkert. Du ser katastrofer överallt hela tiden. Vi ser fartyg som går på grund, oljeutvinningar som går fel. Senaste exemplet är BP som Finn Fem Fel nyss här nämnde. Och det spelar ingen roll som man säger med bättre teknologi. Det är nämligen inte teknologin som gör så att det sker katastrofer, utan det är den mänskliga faktorn. Nu tillbaka till Per igen. Jag står här vid bilvägen och bilarna susar förbi och förbränner mängder olja. Okej. Tillbaka till debatten. Harry, du har skrivit en bok om detta ämne. Kan du berätta lite mer om den? Jo, i min senaste bok som heter Vill du dränka dina barn i olja? Berättar jag lite mer om människans oansvariga behandling av jorden. Jag förklarar bland annat om oljan som det tar hundratusentals år för att bildas på nytt. Och det visar också i mina studier på att det spelar egentligen ingen roll när oljan tar slut. Om det är 10 år, 20 år, kanske 100 år. Men när den väl tar slut, då är den slut. Den moderna människan har bara funnits i 200 000 år. Tänk på det. Och Finn Fem Fel, du har också skrivit en bok. Vill du frysa ihjäl i vinter? Kan du berätta lite om den? Jo, jag skriver lite om vad som skulle hända om oljeproduktionen helt stannade av, så som Harry vill. Titta bara på den här tabellen. Hur ska vi kunna anpassa oss så fort till ett liv utan olja? En omställning skulle ta hundratals år. Så varför inte börja med den anpassningen när oljan väl är slut? Det är väl inget att vänta på. Och hur ska vi kunna leva på en obeboelig planet? Och hur ska vi leva på en beboelig planet utan resurser att leva på? Vi kommer alltid ha tillgång till sol, vind och vattenkraft. Men varför ska vi i Asien inte ha samma rätt att förbruka oljan så som ni har gjort i 100 år? För vi visste inte bättre, men det vet ni nu. Det borde även ni förstå. Nej, för... Tystnad! Nu tar vi en paus med debatten så att debattörerna får kyla ner sig lite. Och går över till Per som har slutordet. Tänk om vi alla kunde enas för vår planets skull, för våra barns skull, för mänskligheten. Att vi tillsammans går hand i hand för en ljusare framtid. En framtid
utan olja. En framtid utan fossila bränslen. En framtid med förnybara energikällor och miljövänliga alternativ. Harry! Fint men fel! Förena er så vi alla tillsammans kan leva i harmoni! Nej, men varför ska vi i Asien inte ha samma rätt att förbruka oljan så som ni gjort i 100 år?